Hej, Emily här. Jag tänkte öppna smakbox för månaden. Jag var lite sen att hämta ut den. Den har legat några dagar, men hoppas det inte gör någonting. Så här ser det ut utanpå. Och vissa av er kanske har sett Tastebox som jag också beställde. Den var inte riktigt lika bra. Ja, den här är roligare. Vi får se. Kanske växer den. Och det var inte dåliga saker, det var bara det att det var så... Det var lite konstigt tyckte jag. Jag vet inte, blandningen där. Men vi får se. Det följer alltid med det här pappret. Min låda heter Nytänk Nyfiken. Jag bytte... Jag tror jag redan hade bytt förra gången. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Vi hade någon annan förut och så bytte jag till den här. Bara för att testa något nytt. Lite nytänk. Och så kommer alltid med en sån här bok. Lite om produkterna och lite recept med följande och sådär om man skulle undra. Mm-hmm. Jag brukar gilla när det är mycket sån här snacks och godis och läsk och sånt. Så det tycker jag är det roligaste. Vi börjar med OLW rostade potatissnacks, tasty onion and sour cream. 60% mindre fett. Det verkar ju vara något nytt då. Vilken mitt emellanpåse. Mm. Det låter ju gott. Jag tål dem egentligen inte, men jag kommer nog äta dem ändå. Vad lustigt. Göteborgskex, havre och linskex. Antingen har jag fått dem här i någon annan låda förra gången kanske. Jag åt upp den här igår, inte hela påsen, men jag åt det sista i den. De var ganska goda. De smakade lite nyttigt så där. Smak av ranch. Jag tror faktiskt att det var det i den också. Jag undrar om jag fick det här i chauffören. Doritos Nacho Cheese Flavor. Ja, det här tycker inte jag är lika gott. Det är oftast baserat på majs. När det är såna här Doritos eller såna här taco chips. Och jag älskar majs, men jag tycker inte om majschips. Jag vet inte varför. Så jag brukar äta dem ändå, men jag tycker inte de är så här supergoda. Men det gör min ena son, vet jag. Okej, apropå tacos då. Smoky Spice Mix. Mm, kan vara kul att prova något annat. Det här märket El Taco Trucks. Aha, det har vi fått förut. Har jag för mig. Fast inte just den här, kanske. Smoky. Här är något väldigt välbekant för mig. Oatly mjölk. Det här är den som man inte behöver ha i kylskåpet. För man har öppnat den och den är lite... Min son har ju druckit de här jättemycket, men han föredrar den som ska vara i kylskåpet. Jag kommer inte ihåg vad det är han säger, men den här kan man ju ha till att baka med eller vad som helst. Men han har slutat med det, men han drack förut den mjölk som det var, för han var mjölkproteinallergisk. Och det är jag med, men jag tycker inte att det där är gott. Men det är ganska gott att göra pannkakor på, eller... andra saker som man ska ha mjölk i. Det funkar. Det funkar. Det blir lite liksom grövre på något sätt. Fast tyvärr tycker jag att de är lite för söta. Men i och med att den här inte behöver kylskåpet så är det lång hållbarhetstid. Den räcker ända till september. Jag är helt säker på att vi kommer att använda den till något. Grenade. Vad dåligt jag ser. High protein, low sugar, salted caramel. En bar. Jag försöker inte äta choklad, så att den här kan jag ge bort till min andra son kanske, som tränar mycket. Här kan jag kanske få den här, Gainomax BCAA Rehydrate. Säkert någonting för honom, jag brukar inte dricka sådana, det är oftast koffein i. Och det blir lite för mycket, ja just det, koffein 180 milligram. Jag tycker inte att det är, jag blir lite för stissig. Jag dricker inte kaffe heller, så att jag... Vet inte. De här är goda. Raw Bite i cashew. De är inte chokladiga. De tycker jag är goda. Det var länge sedan jag åt en sån. Jag tar upp alla små bar liknande saker jag hittar. Här är Anton Berg Hazelnut. Crunchy Hazelnut. Det kan vara så att jag måste äta den här. Fast i choklad. Men låter gott. Åh, Nutella Biscuits. Det är ju faktiskt inte choklad. Eller Nutella är, nu ska jag se, det är hasselnötter. Är det en blandning av hasselnötter och choklad? Det gör det kanske. Ja, men jag kanske måste pröva dem också. Vi får se.
Vi har en nästan som det brukar vara igång, Pepsi Max. Den här är i mango, den är så där. Jag kommer dricka upp den, men inte världens godaste kan jag riktigt tycka. Här är Mustly Sparkling Cold Pressed Lemon Rose Bergamot alkoholfri. Ja, det är någon typ av dricka som jag gladeligen provar. Se vad det är för någonting. Jag hittar en till dricka här. En Pucco Light utan socker. Då måste jag kolla vad det är för istället för socker. Jag har till exempel upptäckt att jag tål Pepsi Max mycket bättre än Cola Zero. Och de använder lite olika sockerersättningar. De flesta är lika, men de har ju så här fem olika. Och så är det någon där som jag tror att jag inte tål, som de också brukar ha i andra light-produkter. Heinz Seriously Good Mayonnaise, vad heter det? Okej, en vanlig majonnäs gissar jag. Med ägg i, som jag inte heller tål. Jalapeno Lime Mayo. Jag tror jag fått förut, eller också är det bara att vi har det hemma för det är någon som har köpt det. Vad vet jag. Det här ser ut som något vitt vin. Eller? Carandini Condimento Bianco. Eller är det vinäger? Jag ser inte. Vad dumt. Hoppas det är vinäger. Your perfect companion for salad vegetables. Ja, men det är vinäger, vad bra. Jag tror det i alla fall. För vår vitvinsvinäger var nästan slut, så det blir perfekt. Earth Control, New Jumbo Corn Snacks. Den här tycker jag är så goda. Jag vet inte. Det är någonting, återigen, corn. Det är någonting med majs när de gör något med det som jag inte tycker om. Smakar lite som sån här nacho, eller Doritos. Sura båtar. Okej, okay. Aroma. Kul, jag har aldrig sett förut. Det ser ut som vanliga hallon- och lakritsbåtar fast med sura istället. Jag är också så här, jag älskar allt godis typ. Men surt är det kanske det jag gillar minst. Jag tycker det fräter så på tänderna. Twinings, jag vet aldrig hur man uttalar det. Twinings tror jag. Superblend Defense, Citrus och Ginger with Green Tea and någonting. Jag tycker inte grön te. Jag tycker det är skitäckligt. Men kanske det är någon annan som min man kanske tycker det är kul. Vad vet jag. Sista grejen då är Leksands 3 kullor ramslök. Tunnknäcke bakat på ramslök och frön och havssalt. Det är säkert gott. De här är ju goda. Jag har inte provat just den här, men vi brukar ha en gula hemma som jag inte tror att börja för någon. Och det var det. Det var väldigt dryckeskoncentrerat och typ chipsliknande koncentrerat och choklad. Det var inget liksom mat. Så det var mer som följde med hem. Det är någon broschyr här med The Wine Company. Man får vin hem. Hello Fresh. Spara upp till kupong. Och sen var det BookBeat. Jag har Storytel så jag är inte intresserad av den. Men ja, det var lite udda den här boxen nästan. Det var lite helt okej, men två typ majonnäser. Var inte det en majonnäs för mycket? Ah, ja. Har ni den här? Vad tyckte ni? Är det något av det här ni har provat som ni älskar eller hatar eller någonting? Så skriv gärna nere och prenumerera gärna om du inte gör det redan. Ha det så jättebra. Hej då!